Jag undrar mig faktiskt lite hockeymagasin här på vägen dit. Fimpen is a legend in Sweden. Okej. Roja la quiere. Roja Large. La L. Nej, la Lelo. Fan, man blir lite, man kan inte spanska, man kommer in i flowet. Så här, John är en Mats Sundin utan händer. Sitter ju han här och så håller han i klubban. Så. Ja, håll i. Bra surr här. Något som vi såga. Tja! Fimpen här. Dags igen. Resan fortsätter. För 2 år sedan var jag ute i Europa och hittade på en massa roliga grejer. Men jag känner mig inte riktigt klar. Så i år drar jag till 6 nya länder och ser hur hockeylivet är där. Häng med till udda platser, speciella omklädningsrum och möten med många härliga lirare. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Hola! ¿Qué tal? Club Hielo Haka. Eller stopp! Man vet aldrig vad som händer i Fimpens resa. Vi återkommer till Haka. Ja, vi har precis landat i Madrid. Tanken är att vi ska upp till Haka och följa de spanska semifinalerna. Men på flyget hamnar jag precis bredvid... Ja, vad heter det? Arcaiz Edgren. Acke, som vi kallar den. Som han spelar i... Majadonda som spelar i den andra semifinalen. Jajamän. Så ni kan ju potentiellt möta Haka i final. Stämmer. Och du flög ner idag. Semifinalen börjar imorgon. Korrekt. Det är ju så sjukt. Och ännu värre är att vi har en gemensam vän, Perka, som är lite... Han kanske är Spaniens Percy Nilsson. Kan stämma. Det stämmer bra det. Och han är i en klubb, eller med dig i alla fall. Vi har många projekt. Han vill vara väldigt involverad. Så det är lite därför jag är här bland annat. Men ni tränar ikväll? Vi tränar ikväll. 22.30. Spanska 22.30. Drömtiden 22.30. Men då kan vi komma och hälsa på dig. Absolut. Så det kan ju vara att vi får täcka av motståndarna. Jag kommer visa allt det för Haka imorgon, så du vet. De kommer veta hur ni tränar. Är det powerplay-träning också? Powerplay-träning. Haka får dega lite om de vill se Majadonda. Vad heter det? Majadonda. Exakt. Ja, men vad fan, då gör vi så. Vi drar och lämnar lite grejer på hotellet så kommer vi bort till er träning. Får du visa lite. Absolut. Det är schysst hall. Det beror på vad man jämför med, men sådär. Omklädningsrummet är typ som ett skjul. Jag tänker, vi får Brinken-vibba på omklädningsrummet. Ja, Kolla här. Det här är ett par brallor. Brinken är bättre. Men kommer Perka vara där förresten? Ja, han ska plocka mig på flygplatsen. Han kommer hit? Yes. Ja, men säg till han har inga med det. Fan, gå igenom. För är det någon som kan spansk hockey så är det Perka. Per-Erik. Vi syns på träningen då. Det gör vi. Vi har kommit till... vad heter det? Majadahondas hemmaarena Lenevera. Vi träffade Acke på plan och han sa ju träning 22.30. Sen fick vi mest i 21.30 så vi fick ju vända i taxi direkt från flyget. Det är väl Acke som gör vad fan han vill här. Vad kallar arenan var då? Helvete. Där är han ju med röda. Vi hoppas ju kunna hitta Perka också om han är i krokarna. Det är ändå skönt här att stå och glo ingen plex emot. Puckar rätt i facet. Det finns ringside och så finns det här. Men de här sajna, det här är stenhårt alltså. Coacherna. Det är aldrig bra när en coach åker lite knackigt. Det här är klassmål. Här har vakterna jobbat lite med skridskosnören och med... Om det här är matchburarna, då kan man förstå hur träningsburarna är. Och rakt här bak. Där är förbytta. Undrar vad fan är han är någonstans då? Perka. Det är bara en på läktaren. Än så länge. Hola. Perka? You know Perka? No. ¿Tienen permiso a grabar? Yeah, we're filming from Swedish TV with Swedish. Sweden. Okay. Good. ¿Parque es en Suiza?
Yeah. Un entrenador antes difícil del grupito. Mi habla no español, only English. That one? Ja, där är fan. Ja, där är en fint Perka. Thank you. Perka är inte helt okänd. Han sitter för fan där uppe i en jävla spaning. Tjena Perka! Fan är det gubben? Det är bra. Det är bra. Det här är Per-Erik Perka Holmström. Perka är en hockeyälskande affärsman med ett stort brinn för olika projekt. Däribland den kinesiska bandyn och sedan många år den spanska hockeyn, där han är hjärnan bakom Nordic Vikings. Spansk hockeys Percy Nilsson. Jag sa så här. Perka är spansk hockeys Percy Nilsson. Ja, det kan man... Ja, men du styr och ställer lite här. Nej, det gör jag. Ja, men jag försöker hjälpa till. Ja, hjälpa till med. Men historien här, jag tycker den stora grejen här, det var att det var ett gäng, en kille som heter Micke Wirén som jobbade ganska byggt den här hallen. Och det är Pancho som äger den här hallen. De största tränartalangen är han till vänster där. Det är Panchos son. Och då var ju Orvar Stam. Och så får man inte glömma en vinkännare, Bruno Olsson. Och så lurar de hit Kenta. Och det är enda gången de har vunnit ligan. När Kenta de här? Ja. Jag tror inte att de kan vinna i år. Det saknas en center. Jag försökte få hit en center. Men de gick på en check och sen kom han inte. Men man ska inte underskatta Fernando. Men vad Acke då? Vad säger du om han? Jag har ju kallat han för El Matador. Ja, men jag tycker att han är en spansk Zlatan. Han har inte passat riktigt in i den svenska hockeyn. Nej. Men han har stamina. Ja, hans mamma är Mercedes, hon är från San Sebastian. Nu spelar ju Spanien i division 1B. En av de länderna de möter är mitt Kina. Det här är också en Perka varit i Kina och dragit igång Där hockeyn. har jag 8 spelare som spelar i det landslaget nu. Coachen där har jag coachat ett VM med. Fast dock inte i hockey utan det var bandy då. Det här laget som Fernando har, det är unga killar som älskar hockey. Ingen tjänar pengar i det här laget. Ni kan ju klippa lite i det här. Ja, 100%. Ja, bra. Det är lite intressant. Kan ni intressera er? Juan, Hello, guys. We're gonna go deep. 3 minutes. Mata, you can stay. Also, I want to introduce... We take it in 3 minutes. Ja, 3 minutes. Good. Mata är han som kan göra det. Han har händerna. Det är lite kul. Han spelar ju inlines på söndagarna. Hey, Christian. Yeah. Fimpen is a legend in Sweden. Okay. His son play for San Jose Sharks. He had a younger son. He play for Djurgården now. And he has a very good TV show in Sweden. We go around different clubs in Europe. Okay. So tomorrow we're going to Huaca. Oh yeah, you're gonna have fun. Yeah, we're gonna see the semifinals, and then we were actually going there, and then we sat on the plane, and next to me was so what the? He's like, I'm going. You have to go to my practice and see our ring too. So we're just here, and then we met Perka, and you know Perka likes to talk too. So Yeah, we know that. We know. I'm kidding. So now, feel welcome here in Madrid in this rink. Ja, men Jean, han har otroligt bra spelsinne för att vara spanjor. Det här kan ni inte citera mig på, men spanjorerna måste alltid tänka, vad är zonen? I Kina där är det tvärtom, va? Där var det mat i baljan så ringer klockan. I Jesu namn till bords vi sprang. Så de tror ju bara snabbhet löser allting. Okay. För den som inte är sist i baljan, han får ingen mat, va? Och då blir det lite att de är... Det är bra. John. Tjena, Christian. Men du är här hela tiden? Ja, jag bor här. Det är inte som han som kommer in... Du kommer in, flyger in ibland? Jag flyger in ibland, så är det. Och bara... Bara lirar, för att få lira slutspel. Vad har du för på grabbarna? Om du ska beskriva dem lite kort. Jag säger så här, John är en Mats Sundin utan händer. Och Arke är redan, det är El Matador, det är Spaniens Zlatan. John, han vet vad han ska göra. Han behöver gifta sig med Elena så är han klar för VM-laget. Jaha, då blir du spanjor. Så du kan väl ha två svenskar i spanska landslaget bara sådär. Men vad behöver jag göra? Sudden utan händer och El Matador. Ja, kan inte bli fel. Det är det jag vill göra. Jag har ju varit nere och pratat med Curry. Ja. Och ni har ju... Jari Kurri.
vi har lite problem med Kent att han tycker liksom att... Så Pröjsarn och jag är ju polare, så vi försöker knuffa honom, vi försöker få hit Brett Hall. Ja, får du hit Brett Hall tror jag han kan. Han borde kunna gå ostört på gatorna i Madrid. Ja, det tror jag. Jo, när Fagerlund följde 75, då hade ju Pröjsarn varit med mig i Kina. Han var ju med i Vikings. Så kom han hem så stod vi och pratade och så sa jag till Hedberg, vet du hur stor Pröjsarn är i Kina nu? Nej, han stor där. Ja, han är lika stor som Gretzky. Och då sa Hedberg, nej men det kan inte stämma. Jo då, ingen fan vet vem Pröjsarn är och inte vem Gretzky är heller. Så var det 2005. När vi hade laget här så bodde vi hos familjen Butragueno, Emilio Butragueno. Och då är det en annan sak att veta att Anders Larsson är ju fadder för spansk hockey. Frank styr ju alla latinamerikanska, alla spansktalande länder. Och det här får ni kanske klippa, men... Ja, det är en aning. Någonting kommer klippas. Någonting kommer klippas. Men det är lite... Så att... Men finns det någon spansk talang liksom, förutom de här? Ja, alltså, som inte är import, utan... Det är 2 spelare som skulle jag vilja säga är bäst. Det ena är Julian Edström som spelar i Pulserna. Julian Edström? Han är svensk. Han är svensk. Sen har du Ignat Semchenko som är ryss. Han är också i Pulserna. Ni har ju inte alla skills i det här laget. Men ni har en jävla god, ett av de kanske bästa omklädningsrum i hela Spanien. Har ni? Ja. Jag målade i omklädningsrummet. Ja, gjorde du det? I det här omklädningsrummet har du kanske bästa stämningen i hela... Ja, det är inte Fred. Det är Fred. Jag tror du menar också, han var skitstolt över sin målning. Så bara, nej, bästa stämningen, inte omklädningsrummet. Ja. Här är ett omklädningsrum. Din målning bra, men det lyfter lite. Men... Stig på! På, välkomna! Ja, det är tajt omklädningsrum. Vad är det där uppe för någonting? Typ förvaring. Jaha, så det har man... Efter att vi är klara så lägger vi upp bagsen där. Aha, okej. Det är bättre. Ja, vi kör vanlig Sigge-Sagge då. Mm. Ja? Sigge-Sagge, hej! Sigge-Sagge, hej! Det var länge sedan, jag är för gammal för den här. Det gick på 70-talet. Ja, tack för det oväntade besöket, Perka, Acke, John och Machata Honda. Men nu till Destino Principal, huvuddestinationen Jaca. Hola, ¿qué tal? Club Hielo Jaca grundades 1972 och är Spaniens mest framgångsrika hockeylag. De har vunnit ligan 15 gånger, senast i fjol. Och ovanpå det 17 cuptitlar. Spanska ligan, Liga Nacional de Hockey Hielo, innehåller bara 7 lag, varav 4 går direkt till semifinal. Trots att det bara bor 10 000 pers i byn så är den spektakulära hemmaarenan vid namn Pabellón de Hielo Jaca välbesökt. Jag ska träffa Munkforsprodukten Alex Nilsson som gör sitt första år här i Spanien. Han är tillsammans med jänkarbacken Hank Nagel enda utlänningen i laget. Så nu blir det kopplat på spanskan. Vamos! Buenos dias! Det blev ett litet stopp på vägen. Men nu är vi på väg dit vi skulle från början. Jaca. En mysig liten by i norra Spanien. Jag har sagt det ett par gånger nu, men här trodde jag aldrig att jag skulle hamna. Spansk hockey har gått lite under radarn hemma hos familjen Eklund, vilket bara gör mig ännu mer taggad. ¿Qué tal? Hockey? Ja, nu är vi nästan inne i Jaca. Det är ju semifinal nummer 1 ikväll och jag undrar mig faktiskt lite hockeymagasin här på vägen dit. De snackar om Alex Nilsson och gjorde en kanonträning igår. Fick de svar de ville ha. Tränaren Casillas var inne och säger han har sett fin ut. Butragueños kommer kanske vara på matchen ikväll, verkar det som. Kamp mot klockan, andra backen han franska eller spanska hoppet. De bröt ändå låten med att gå in med att hans spansk hockeys framtid är en kamp mot klockan. Är det där arenan? Shit, på klockan. Fan, ser ut som en rymdskepp som har landat.
Centriciedad. Det där måste ju vara arenan. Fan vad cool det var. Efectivamente, el gobierno saca adelante una nueva normativa laboral en la que el Estado reconoce a las mujeres el derecho a trabajar Lena sentadas. Sundqvist, José Canalejas, spanska. presidente del Consejo de Jag kör in här. Chockar in. Jag kör bara efter den här Seatten. Han ser ut att kunna. Här måste man ju ta för sig också. Man kan bara tuta, kolla, stanna. Det måste vara så här. Och köra ryckigt när man är i Spanien. Sverige är ju alltså in där, nej, upp här, Jönköping, in där, får inte köra där. Ja, men det här är ju vardag här. Jag kollar alla kör Jönköping parkering. Alltså två däck uppe på trottoaren. Nu ska den här vad är det? Nej! Så här måste man skrika till den i trafik. Väldigt fin liten by. Nu har vi kommit till stan. Det är väldigt långt till match. De är speciellt utklädda fansen. Braveheart. You going to the hockey game? No. Inte? Jag tyckte de såg kolla. Jag tänkte det var borta fansen kanske man hade kommit. Jag har fortfarande inte lärt mig vilka de möter. Tynixsk. Vänta, jag måste gå och kolla på lappen vad det står. De möter Xri Urdin. Urdin någonting. Xrid Uldin. Det verkar vara någon festival någonting för folk. Det är ganska mycket folk som går utklädda. Vi ska ju träffa Alex här. Känna på viben. Det är ju ändå semifinal som man tycker så här lite trysch. Schacka. Slutspelsfeber. Tror vi. Eller så är det för karnevalens skull. Någonting är det. Vi har sett ett trevligt fik. Gå bort och sätter mig här borta på... Vi slog oss ner här på något café Al-Haq och väntade in Alex. Han har ju match om ett par timmar så han vill komma ner och ta lite fika innan fighten. Ta tempen. Själv känna lite semifinalsmys. Jag överhör ju de här snackar Alex Nithan att de snackar lite om honom. Alltså fan vilken jävla match han gjorde i sist. Han kommer nog avgöra idag. Det var de säger. Yes. Hallå? Trodde han läste mina tankar, kom med 3 lätta liksom. Men jag skulle bara kaffe. Jag tänkte, ja, men om du säger det så. Una aqua. Agua. Fría del tiempo. Sin gas. Sin gas. 2 café. 2 café. Una cappuccino. Cappuccino no tengo. Okay, 3 café. Do you watch hockey? Ice hockey? You look ice hockey? Yes. You like it? Yeah, I like it. They're playing tonight. Yeah. Yeah, you know Alex Nilsson, the star player. You? No, I'm not me, but he looks like me, but with hair. Have you seen a hockey game ever? Yes. Okay, so you like hockey? The game, yeah. Okay, thank you. Det där är en svag... Det kanske inte är Jens Lind liksom att man har sett mycket spansk hockey. Det var ju det jag fick fram av det. Mitt surr satt sådär, men någon som har bra surr ska ringa upp nu. Jag lovar ringa Utta från varje ställe. Jag ska ringa Utta idag också, såklart. Utta kan tänka mig Spanien-freak. Han har väl full koll på texter. Det finns? Ja. Ja, Fimpen. Vad fan har du på hjärtat? Där, nu är jag i Spanien och filmar, vet du. Spanska ligan, det är semifinaler här. Ja. Vad är du då? Hemma? Ja, men vad gör du? Tar det lugnt bara, eller? Vänta på att Djurgården ska spela mot Östersund om 55 minuter. Just det. Vinner vi den så är det i princip klart. Inte riktigt, men nästan. Vinner vi ikväll så är saken klar. Det ska göras också, det vet inte du med. Jo, jag vet. När kommer du hem då? Jag kommer hem imorgon kväll, så jag ringer på måndag. Ja, Hej då. Han är alltid lika glad att lägga på luren för mig. Undrar varför. Skål då. Kom och sätt det. Välkommen tänkte jag säga, men det är ju du som ska välkomna mig till Schacka. Det här är Alex Nilsson. Alex är fostrad i Munkfors och spelade J20 i Mora innan han tog steget och blev en riktig hockeyvagabond. Sedan 2019
har han hunnit med spel i USA, Norge, Österrike, Slovakien, Tjeckien och i år gör han sin första säsong i schacken. Först och främst måste jag fråga, vad heter era motståndare ni möter då? Den är svår. Men det är Churri säger det är alltid spanska grabbarna i laget. Ja, Churri. Ja. Det var rätt långt ifrån mitt Xavair. Det är en konstig stavning. Ja, det är det. Väldigt konstig stavning. Hur hamnar en värmlänning nere i Schacka men uppe i norra? Ja, men det är väl sambon först och främst. Hon spelar fotboll här. Så då blev det hon som drog hit liksom. Och så hittade jag ett lag här och det passade perfekt. Det var kul att resa. Jag tycker om det. Så det... Arenan såg skithäftig ut utifrån. Det var ju en väldigt sån över förväntan när man kom hit. Liksom. Ja. Så det är väldigt coolt. Så det är stor arena. Så jag hoppas på mycket folk ikväll. Så det blir det är ser, vad kan det bli? Det är mycket folk. Kan det bli 1000? Ja, men vi snittar 1000 ungefär. Jaha, oj. Ja, så jag menar semifinal. Men nu är det ju någon karneval här. Så nu... Ja, lite konkurrens. Men jag tror att där väljer de hockeyn. Ja. Hur pass stora är ni här i stan när ni går? Om jag frågar så här liksom. Här är Alex. Ja, det är nog inte så många som... då ska du träffa på rätt person i så fall. Ja, man ska ha jäkla tur om man... Men det är rätt skönt att kunna sitta så här innan matcherna. Inte solen i facet och... Det är ganska trevligt faktiskt. Vad är hockey? Vad är målens? Goal eller? Ja, det är goal. Det var vanlig goal. Och assist då? Du måste ju ha kört många strutassist. Alltså, då är jag bara tyst. Jag pekar på mig själv. Ja. Tittar på domaren. Så det är ni som är stjärnor. Vilka är importer? Du? Det är jag. Alex Nilsson, hockey. Ja, hon såg det direkt. Hon gick ju så här. Du binder till det lite äldre fanbase. Har man ju märkt. Många äldre som har gått och sneglat. Det är flera importer. Jag och en amerikan. Och sen är tränaren fransos. Han pratar ju väldigt bra spanska också. Ja. Och sen är det många i laget som kan franska. Så det är ju, han kör 3 olika liksom. Men det hjälper ju inte dig direkt. Nej. Alltså de snackar spanska bara. Du kör ditt race. Det får vi se ikväll. Du och jänkan kör lilla egna racet. Ja. Han är avstängd. Är han avstängd? Han är avstängd. Så det... Han ser det på läktaren. Jaha, han kanske ville köra karnevalen. Ja, kanske det. Nej, det ska bli ruggigt kul. Man tänker inte, man tänker Spanien med hockey, men det måste vara långa bortaresor, för ni har väl alla... Ja, jag tror vi har spelat 5 bortamatcher totalt i år. Jaha, vadå? Nej, men vi har ett lag, Porto, Portugal. De har ingen arena än. Aha, okay. De håller på att bygga arena, så de har ju varit här 4 gånger ungefär och spelat... Portugisiskt lag? Ja. Ja, de spelar typ bara bortamatcher då? Ja, det är bara bortamatcher. Men de är inte med i slutspelet? Nej, de får inte. Jag har bara letter och tjecker, det är bara importer i det laget. Så det är glasklart. Det är alltså ett portugisiskt lag utan arena som bara spelar borta. Får inte vara med i slutspelet för det är bara letter och tjecker i laget. Ja. Glasklart. Känns som ett Perka-projekt faktiskt. Ja. Är det tjeckiska Perka som har dragit igång? Men jag har förstått att ni är favoriter. Ja, det är vi. Vi har vinster de 2, vi har back-to-back liksom. Ja, okej. Ja, så vi ska väl försöka ta ett år igen. Det hade varit mäktigt. En kupp är alltid en kupp. Alltså. Ja, men du vet, fan, det var coolt att komma ner och ta SM-guld. Spanska mästare, va? Ja, just det. Det är SM-guld, det, va? Fan, skönt att ha det på CV:t. Elite Prospect, uppdatering, SM-guld. Eller vad är det svårt att säga där? Hacka? Hacka. Det är bara att säga med H. Jaha, du kör hacka. Ja, men jag sa jacka från början. Det var... Nej, säg inte det, sa de direkt. Nej, okej, förlåt. Du känns rätt malplacerat att det är riktigt jävla värvligt. Är det Grums eller Munkfors eller? Munkfors. Munkfors? Jajamän. Känner du kungen i Munkfors? Kungen i Munkfors? Leif Bäcklund. Jaha, du kunde? Ja, Leif Bäcklund, absolut. Ja, Leif Bäcklund. Ja, jag tror inte det visste. Kungen i Munkfors. Kungen i Munkfors. Kungen i Munkfors. Han skulle kunna springa hit. Ja, kungen var springer jag. Ja, det skulle han. Ja, han gjorde alltid sådana sjuka resor, vet jag. Han sprang ju, han cyklade till Göteborg och sen sprang han liksom Göteborgsvarvet. Cykla hem. Ja, det var inget kul. Vi fick så här, han måste ljuga. Här. Nej, han har gjort det på riktigt. Nej, shoutout till kungen i Munkfors. Kungen i Munkfors. Ni har ju så grym arena. Vi kan väl åka dit och kika. Har ni schysst omklädningsrum? Ja, det duger. Det duger? Ja, det duger. Men vi drar dit och kollar lite. Absolut.
Nej, därför kan du inte tro. Vadå då? Jag har ingen aning. Jag vet inte det. Det är ju såhär paviljong de Hacka eller något sånt här sludigt. Ja, men sludigt. Det är ett bra ord. Vi är vid paviljongen, sludiga paviljongen de Hacka. Vi vet inte, men det här är i alla fall deras arena. Ja. Det här brukar vara min roll, att gå och känna på dörrar. Ja. Ja, just det. Du kanske inte är med i laget idag. Nej, det är färdigt. Det är färdigt. Hola. Hola. Suecia. Här är riktiga. Hallå, Christos. Och här bra griller. Mikron. Mycket bra. Coach? Ingen fattar någonting. Nej. No comprendo. Open? Sí. Perfecto. Jävla stark. Perfecto. Han var gå med grillarna här utan på asfalten. Han är ute och kör. Han är gnuggar. Jag gillar style, jeans och en liten gammal... är det Coop SSM-jacka? Finns andra märken också. Bra start. Här har vi lite... Ja, men ni har vunnit otroligt mycket priser. Ja. Så det är en anrik klubb. Ja. Där fetar alla, där måste vara alla SM. Precis. Spanska vänskapen. Stark, man märker att du har varit i Spanien en stund. Att du förstår det, skakar nycklar. Allting. Den här är det här som du sa heter curry. Ja, exakt. Churri. Churri, ja, churri, nu fattar jag. SOS. Japp. Ja, sí. Bañales. Det var inte god ju. Han var här vaktmästaren. Ja. Ha? No. Up later. Sí. Ja. Det där är bra. Där är det starkt att kunna se. Fina senior masculino. Oj. Jag vet du. Kolla här då. Första line. Alex. Han Capi Torra går. Vem är Spanska Gretzky? Som du sa. Ja, det är ju Capi. Capi. Centern där. Ja, du lirar ändå med han. Han och Torra. Ja. Ändå är alla de här passion, respeto, trabajo, vad är det? Trabajo. Inte det rabatt? Heter det? Nej, rabajo, tänkte väl. Annars bara rabatt på de här spelarna. Här har du Tel, Chatilo och Trabla. Det är pappa. Han är vaktmästare. Det var han som vi pratade med nu. Jaha, det är hans son? Ja, hans son. Och sen har du hans son var här också. Han har dubbla söner i... Jajamän. Video. Kör ni videon en gång? Ja. Igår hade vi video. På de här? På såklart. Precis. Man ser att det är material som bryr sig. För han har liksom inte... Han har lagt alla bananer i ordning också. Det ska se snyggt ut. Ja. Vad vågar man kolla vad som är här under? Är det? Nej. Jordnötter! Får ta en. Får man smaka? Ta. Du måste se andra också. Men... för fan gott. Men han har inte lagt fram det jordnötter antar jag. Ja. Chokladen kommer sen. Jaha, det är jordnöt och choklad? Ja. Fan gott. Så... Det är inte många som kör banan-jordnöt. Tar man väl bara doppa. Perfekt. Familj är inte svårt. Nej, det är inte svårt. Självförtroende. Ja, det är ju confidence, ja. Precis. Och gull och det vet du fan. Gullgrisarna för laget. Gillan, Nilsson. Det är ni, gullgrisarna. Trabajo var ju, det var ju jobba, det var inte rabatt. Nej. Den här grabbarna som jobbar, är det de? Är det Tello? Ja, det stämmer. Gullgrisarna, de som jobbar. Yes. Respetto, de som kör med respekt. Det är respekt, det är grabbarna med diakoll, vet du. Och här är passion. Det passar ju Spanska Gretzky. Passion, han spelar med passion. Det gör han. Bravos det här är ju för staden Hacka. Ett ordspråk för stan eller Ja, precis. Det är ett ordspråk för stan, ja. Det är typ för liv, alltså vi är med där i... Liv och död. Ja, typ. Jag tror det. Där inne ser ut att vara någon pool och grejer. Eller det här hela fina lilla bordet. Kaffebordet och såg, eller? Ja. Är det här man sågar då? Ja. Lite jobbigt för... vad är det här? Pantoja. Om man liksom sitter här så... Men knyter grillarna bara. Ja, precis. Fast det är också bra plats om han ska såga. Han kan ju bara sitta så här. Ja. På sin plats. Och så sitter ju han här och så håller han i klubban så. Ja, håll i. Bra surr här. Någon som vill såga? Det här ser ut att vara en pool här inne, eller? Det är dusch. Den här dusch.
Jävlar, man såg härifrån tänkte man shit, de har värsta poolen. Och man bara först och så blev man lite besviken här. Men ändå skönt duschljud. Ja. Står ni så här och snackar? Vad trabajo, rabatto? Du får ju stå varannan, för det är ju bara varannan som funkar typ så här. Så. Ja. Nu kommer någon. Hola! Hola! Vem är den här? Materialvar. Snackar man? José heter han. José. Hola. Cristo. Hola, encantado. ¿Todo bien? Suecia. Suecia. Ja. No habla no. Vale, no habláis español, vale. Only pañales, caca. Eso. Kan man lite skönt. Vamos a preparar ya Sí. todo un poco, ¿vale? Sí. Venga, ahora nos vemos. Okay. Det är skönt att du också svarar ja. Utan, ingen har ju någon Nej, men jag fattar nog lite grann. Han skulle fixa igång någonting, jag vet inte vad det var, men någonting som han fick. Preparar ya. Ja, det kunde jag också lista ut faktiskt, utan min spanska. Vad är det här då? Det här är coachgrejerna. Eller? Nej. Det är nog... Kan bli efter matchen för dela på en. Ja, precis. Det är en massa grejer här. Ja. Det var ju... Jaha, det här brukar väl du köra när du kör värmningen. Vissa, det är som NHL, de kör ju utan hjälm. Stjärnorna kör ju, spanska Gretzky kör den här på värmningen. Får se det idag. Han som sitter här, han kör ju den. Han har ju bärsen här och så sitter han och smyger. Smyger det, vet du. Det är perfekt. Han är inte så ofta med på vad ni snackar om på videon va? Annars är han grym. Man kommer tränaren gå igenom videon så bara... Här är vi kapten för landslaget. Han Okej. har varit det kanske, jag vet inte, 10 år tänker jag. Han har haft en gammal här som de river. Han har gjort bort sig. De har rivit bort... han var kapten. Nu är han liksom... Det är bara det som man ska kunna tejpa på. Ja, det är så. Han här borta står ju... Alltså vad fan vad jobbigt om man är som kaptenen är så pass lätt att byta. Men han kör ju sådana. Så han står ibland när inte assisterande är med. Då tar han fram ur väskan så A-et. Och så ser jag han... Ja, då sätter han på den. As today. Har alla så på tröjorna? Nej. Det är bara de potentiella som kan... Tränaren vill hålla igång. Man ska aldrig vara säker på sin kaptens... Han är också... Han har varit förut. Här. Han blev av med ett. Alltså när tränaren lackar ut i EM bara... Tello! Kan du bli spanjor? Det tror jag inte. Då ska jag väl... Perka lösa. Perka, fixa. Det är ju det jag vill göra. Jag har ju varit nere och pratat med Curry. Kanske att man ska jobba lite mer på spanskan då. Du klarar ju bra i de här miljöerna. Du förstår mycket. Ja, det gör Vamos a preparar ya todo un poco, ¿vale? Sí. Si no puedas sobresalir con talento, triunfa con... Jaha, men det är Dave Weinbaum som har sagt det. Ja, exakt. Det vet du va? Ja. Hårt arbete slår alltid talang. En gissning. Ja, det är ju säkert rätt. Men ska jag fan kolla på Google Translate bara för det. Fan gör man det nu då? Ska vi testa min kunskap här? Spanska. Si no puedes sobresalir con talento, triunfa con esfuerzo. Om du inte kan briljera med talang, lyckas med hopp. Det är ju... Om du inte kan briljera med talang, lyckas med hopp. Där är jag stark, det är inte långt ifrån. Det ska bli kul som fan att se matchen. Man är lite taggad för... Vi har väl ska det vara 1000 pers här ikväll? Jaha, oj. Jäklar. Jo, det är karneval idag, ikväll på matchen. Så det är utklädnad. Om du kommer utklädd så får du en gratis öl. Va? Ja. Så om jag klär ut mig i någon kostym så får man en gratis öl? Ja. Det här är någonting med cykling. Måste jag testa. Mantener el puck profundo. Cykling i centro alto. Aha. Håll puckkoden djup. Ja, det här är alltså om man har tappat bort telefon. Puck. Ja, men det här har man gjort med om du tappat... Vi kör lur på... Det är jävligt jobbigt när det händer alltså. Ja, då är det alltså håll puckkoden djupt ner i fickan. För den ska du inte visa för folk. Nej, exakt. Håll puckkoden djup. Håll puckkoden djup. Det här tycker jag är fina avslutningsord från omklädningsrummet. Man älskar det här att det är glastak. Det ser lite flygplatsaktigt ut faktiskt. Och väldigt mycket öppna ytor. Det ska bli kul att se rinken. Hello guys. Hola, buenas. So, how about the game today?
Good game? Ah, bien. Yeah, bien. Sí, Mucho bien game. Bien, bien. You know Alex Nilsson? Alex. Sí, estará jugando luego. Ja, Sí. 5-5. Perfecto. Perfetto good. Ah, de gillar inte honom. Det är den här maskeradgrejen. Många får ju gratis korv. Man får gratis korv eller... Kolla nu där, kolla där. Habla English? A little, like my Spanish then. What? Oh, so what is it? This is ensaimada. Aha, okej. Det är någon semla hon har fått på öronen på... How do you... You know you get free beers if you have... you get a beer if you have the costume. Yes. You know. Yes, and I go to the beer. Jaha, de har koll på det. Därför alla kommer... I have to get one... I have to get dressed so I get free beer. Okay. Thank you. Fast jag kommer välja korv faktiskt. Aha. Jag skulle precis börja snacka med han. Var ju domaren. Trodde han klätt ut sig. Jävla magisk halle. Ja, det här är fet. Det trodde man inte när man kom in. Gubbarna. Alex är där någonstans. Det är ganska högt här inne. Jag tänker väl gå hit igen när det är lite mindre musik. Det är ruskigt hög volym på spiken också. Både Alex och även folk där, när vi la ut typ på Insta att vi var i jacka, då var det folk som bara ni måste se introt i jacka. Eller schacka. Och så Alex sa också det, han bara, det är sjukt bra intro. Eller han sa att det är speciellt intro så man blir jävligt nyfiken. Jag vet inte, det är ingen grej de ska åka igenom. Så det är alltså rök och sen kanske de höjer volymen ännu mer på han. El equipo arbitral en esta ocasión formado por 4 árbitros, 2 principales, 2 linieres. Vamos a nombrar la alineación número 1. El líder de la liga. El líder de la liga. Vamos con el número 4, Pablo Mea. Rök! Número 17, Jaime Capilla. Andrés Tonalba. 21, Adrián Torralba. 22, capitán del equipo, Guillermo Beltrán. Magi alltså. 24, Álvaro Serrano. 28, Pablo Pantoja. Dani La Casa. 55, Alex Nilsson. Det är ingen introlåt, det är bara han som surrar högt. Nu kommer de. Han måste till hovet den här snubben. Påsen! Sädegött då! Jobbar hockey! Ändå att man jobbar hockey, alltså den där låten i Spanien. Ruskigt taggad. 5+ intro, men mycket hänger faktiskt på den här spiken. Han ska jag ta till Sverige om det så är det sista. Okay, how do I sign up? I'm centerman. Centerman, a very good player. Sign me in. Next game. Good. Jag sitter i kontraktsförhandling här. What's that? Is that all the
Vi har ju alltid en utlottning varje avsnitt på grejer som vi lottar ut på Betssons Instagram sen. Så vi köper ju alltid en tröja eller någonting, så vi är lika bra att göra nu så man inte glömmer det. Och förresten, glöm inte likea och prenumerera på kanalen. Det är ganska skral shop. Jag vet inte, det är utbudet. Det kanske är mycket på postorder också. Men de har en filofax. Det är när man väljer så här, vad ska vi köra? Vi kör tröjor, vi kör halsdukar, ölglas givetvis. Vad fan ska vi ta med? Men filofax är väl... Det har man ändå till luren. Hola. Hola, buenas. Det här var ju nice. Man blir ju intresserad av den här. It's for coaches. 18. 18. Si quiere una, 18. Jag vet inte vad jag O sea, bajamos, no. Este no. 18. 5 euros menos. Mindre? Menos. Rabajo? Trabajo. Rabajo. But... Y jarras también grabadas con el escudo, ¿vale? Pero también, si la interesa, no 9, no. Se la bajamos también. Okej. Ingen rabajo på den. Y la talla más grande es la L. Esta es la más grande que hay de todas. Snygg. Que dan... Jag köper den. Jag köper den. Okej. Vill du ha vita eller vill du ha röda? Vilket är hemmastället? Esta es pequeña, pero tiene L. Okej. ¿Blanca o roja? Roja. ¿Roja la quiere? Roja large. La L. Nej, la L. Fan, man blir lite, man kan inte spanska, men man kommer in i flowet. Prima. Super. No proba. Det är perfekt. Så där. Är det stryktåg? Det är 30 grader bara. Sí. L, sí. L. 30, ja. Okej. Jag trodde det var 30. Här går han igenom alla ordspråk och det han gick igenom där nere. Om du inte kan briljera med talang, lyckas med hopp. Det här är köp. Ja. Vad är den bästa? Una. También quiere una, quiere. Ja, jag fattar inte. Han tror att jag vill ha flera sådana här. Den här är bra, va? Sí. Jag vill kontrollera. Oj. Jag har mycket i luren också, men man kan använda filofax för den här är smidigare än en lur. Den här kan jag ha mer eller mer. En telefon måste hålla på med data och ladda. Den här behöver inte ladda. Så, vilket köp. Nej. Tiene que ir allá. Cash, aha. El va allí a... Jag fattar ingenting. Ja, det är det här konstiga systemet betal. Este se la cobra ya económico. Ja. Ja, kaputt. Väldigt konstigt system. Man får köpa där, men man kan inte betala. Utan då får han gå hit och köra en snabb surr. Får jag gå före de här i kön också? Ja, det här blir blåst in. Det här är köp. Jag vet inte om kvitto på firman. Är det avdragsgillt också? Ja, bra. Han garvar också. Det är att han har blåst mig. Så de ser skitglada ut. Ja. De har blåst mig. Alla ser asglada. Men fan, vilken idiot. Han har blåst. Du har blåst mig. Gracias. Good deal. Ja, det känns som han har blåst mig. För jag står ju här utan tröja, utan filofax och med kvitto bara. Han går och garvar. Han har gjort årets jävla sälj. Kolla, han nöjd han är också. Först börjar han jobba upp rabatter och så höjer han priser på det andra. Men det är för er skull. Jag blev blåst. Det står 3-0. Det ser bra ut i semifinal 1. Det är väldigt mycket folk. Jaha, oj. Jäklar. Jag stod och funderade på den här jävla korvarna som man ska få om man klär ut sig. Jag såg ju ett rum här nere. Det skulle kunna finnas prylar där. Kan man gå och hämta en gratiskorv? Får vi snabba oss. Det är snart paus. Här var ett specialrum. Här. Bra klubba direkt annars. Liksom mata på en knopp där, skruva på. Blad det går, inga problem. Skruva på en knopp. Eller på ett blad också. Rätt rakt. Ja, där skulle man kunna köra. Det verkar vara några reservhjälms fina bauen här. Kan man gilla. Lite... kan det vara curlingspelare? Kommer ut! Jävla tunga man. Jag har det. Får man inte en gratis korv på den här? Vi går upp och kollar om vi får en korv sådär. Nu är det där. Nu kommer jag gå och ta den här gratisen. Man ser så jävla dåligt i den här jäveln. De har ju lovat mig att det här är costume. Thank you.
alla bara, vilken jävla tönt som har den här på sig. Ja, men vem fick gratis korv? Jag vill klaga på tröjan. Jag vill fundera på om jag ska ta en vit istället. Tú, macho, que no es inglés. Que no es inglés. Africano. Que me diga algo en inglés que no tengo mi papá. Sabía que eras tú. Han känner inte igen mig. Alltså paniken han fick, han bara, jag kan inte engelska. Jag snackade ju svenska. Och så jag tog våga, han bara, ser fan bra ut! Vilken jävla balja! Det är en pärre kvar och materialen kommer ut med en bärs. Vad var det? Nej, det är en vinstöl. Lite kaxigt. Hank spelar inte för han är ju avstängd. You're suspended. I was suspended, yeah. Just a bit of a fight last game. Against, a bit of a fight. The refs in this league are a bit interesting, we'll just say. So that's one way. I'm sure you watched it. You saw. Yeah. One thing I noticed here is the one who the speaker, the one who like. Oh yeah. Go. Yeah, he's energetic. He's like. Yeah, he loves it. Alex didn't know any Spanish hockey words. So what's equipment manager? You know. No sé. Aku. Para un equipment manager. ¿Para un? Equipment manager. Su trabajo. Mi trabajo aquí. Aku. ¿Cómo se dice? Mi trabajo. Sí, pero equipment manager es. Ya es de los team manager, es que estoy yo con José Luis. Jefe de los patines. De diskuterar om vad materialet heter på. Somos tres. Långt för att förklara det ordet. José Luis llevamos muchos años también llevamos, nosotros siempre estamos pendientes, lo que hacemos es lo que hacen en otros. I don't know how to say it in Spanish, but it's, we have three, and they're pretty much all named Jose Luis, más o menos. Did you talk about that all that time? Yeah, not really, no. Nosotros hemos jugado al hockey toda la vida. Sí, ¿vale? sí, pero sí. ya cuando nos esperaba que en España hubiera hockey. Dices España hockey España. Sí. It's pretty much said that he's played hockey his whole life. The other Jose, who's our other equipment manager, has played hockey his whole life, been a part of the team his whole life, and it's just pretty much wants to give back to the team. His job is essentially skates, making sure everybody's sticks are good, making sure everybody has new sticks all the time if anything breaks, and he has a great snack table. Yeah, he does. Yeah, and a good good beer bar. Yeah, I know that. I noticed that. I've maybe stopped in after practice for a beer too. Yeah. Don't tell coach though, but maybe. I want to learn some Spanish. I don't want to go home to Sweden without any Spanish. So maybe some hockey word. What's stick? Palo. Palo. Yeah, like P-A-L-O. Stick is palo. Palo. Palo and skates. Patines. Zapatas. Shorts. Zapatas. Pañales. Pañales, pañales. Blöja. Y cuchillo es como este. Cuchilla es... Jaha, det är skenan. Jävlar, nu har jag glömt. Palo. Un caga. Un caga. Caga. And I know one more word. Pack is pastilla. Pastilla. Disc pastilla. What's the ring called? The ring. Pista. Más o menos. Det är mycket spanskor du behöver lära dig här, men Palo kommer jag ihåg. Ok,
Okay, thank you guys. Let's go to the third period. Yeah, okay, no worries. Alex was saying you like hot dogs. Yeah. On behalf of me, I have to go. Yeah, I had 2 already. I omklädningsrummet så visar Alex mig under tvn där. Jag drog in och hämtade här. Kan man få en korv till? Ja, okej. Det är många som vill claima sig. Jag vet inte vad han har klätt ut sig till. Rödvin och is. Nice. Cola och rödvin. Vi må hämta ut en andra gratiskorv här. Carnival. Yes. No carnival on you? Nothing on you? No. No haircut? Is your regular haircut? Yes. Okay. Och papper också. Där är de fula. De gömmer liksom servetten så där. I en sån här tänker man att det här ser ut som brödet. Då tog det i halva servetten. Det är lite minus. Xhaka vann semifinalen. Men Alex lyckades tyvärr inte att ta hem det där SM-guldet. Mästare blev inte heller Majada Honda. Vilket visar på bredden. Tack för titeln förresten. Jag trodde aldrig jag skulle få uppleva spansk hockey. Vilken grej! Jag trodde definitivt inte att jag skulle sitta på en läktare i norra Spanien och höra Tre Kronors VM-låt från 87. Tack Alex för en härlig dag. Man blir glad av att hänga med dig. Det kan inte vara dumt att spela hockey i Xhaka. Hälsa kungen i Munkfors. Så har ytterligare en resa nått sin ände. Jag är lika glad och tacksam som alltid för att jag får göra det här. Tack till alla er goa svenska spelare som bjudit in mig och visat era utländska hockeyhem. Victor och Stefan i Marseille, Kim i Coventry, Kalle och Linus i Oshvishim, Jonas i Bratislava, Jan och Sefehevar och Alex i Xhaka. Lycka till i fortsättningen hörni. Så ses vi snart igen. Detta blev lite av språkförbistringarnas säsong. Jag ska vara ärlig. Det är inte så lätt alla gånger. Att prata på som jag brukar. På engelska. Ibland gick det så där och jag hade lite svårt att förstå. Och ibland gick det inte alls och jag förstod ingenting. Trots det så har jag träffat många underbara människor och fått en fin inblick i andra länders hockeyliv. Jag har fått se magiska omklädningsrum, intressanta duschlösningar, åkt mycket hiss, testat fantastiska platser och som vanligt ätit en massa god mat. Snart har man varit runt i hela Europa och jag känner mig lyckligt lottad som får vara med om det här. Nu, när mina 2 äldsta grabbar har blivit vuxna och hockeyproffs, precis som farsan, så uppskattar jag detta så otroligt mycket. Hoppas jag får hälsa på dem också i framtiden. Tack till alla ni som tittat. Thanks for us. Vi ses nästa år.